Hei. Grattis til er. Grattis til er som har gått videre. Og grattis til alle er som har gått videre i livet. Og glemt noe jobbigt bakom er. Bra jobbat. Hur mår ni? Är ni glada? Ja. Är ni glada? Ja. Ni inte, tänker inte bara, åh nej, tur i spel, otur i kärlek. Jo. Ja, jag fattar det. Men ni behöver inte klaga. För ni har faktiskt fått folkets kärlek. Eller hur? I form av röster, till exempel genom röstappen Hjärtat. Jag tycker det är väldigt fint att man kan skicka ett hjärta till någon. Men jag tycker de ska utveckla en app till. Så att man kan skicka en lever till de som dricker mest sprit i Stjärnorna på slottet. För det är väl det program där man dricker mest. Eller hur, Samir? Jag drack inte en droppe där faktiskt. Kan du komma på något program där man dricker mer sprit? Ja, det finns ett. Det finns ett, men... Ja, jag vet. Nobelfesten. Där dricker man ju väldigt mycket. Jo, idag är det ju alla hjärtans dag. Och då kan man ju uttrycka sin kärlek genom att skicka blommor. Och därför känns det relevant att fråga. Kan du blomsterspråket? Nej. Ja, då ska jag lära er. En röd ros betyder... I love you. En gul blomma betyder... Sol. Vänskap. Bara vänskap. En visselblomma betyder... Att man är väldigt försenad. Oj, sen. Om man inte får någon blomma alls då. Då betyder det att man har satt upp en lapp på sitt skåp. Där det står. Köp ingen blomma, jag är allergisk. Flipa. Så alla vet det. Så alla vet det. Idag så tänkte jag, eftersom att det är Alla hjärtans dag. Göra ett kärleksexperiment. Spännande. För att jag har läst att två främmande folk kan bli kära i varandra bara genom att titta varandra i ögonen i 4 minuter. Wow, kan det vara så lätt? Det vill man ju verkligen testa. Eller hur? Eller hur? Ja, och jag kan inte komma på ett bättre tillfälle att testa det på än nu. Så nu kommer jag och Mariette att testa detta. Grattis, Mariette. Du har chans att bli kär ikväll. Mariette, möt mig här på den här sittplatsen. Möt mig, för det var en liten, litet skämt. Åt ditt håll, kanske. Jag har faktiskt aldrig haft en flickvän. Eller pojkvän. Men jag är allätare, så att säga. Ja. Känns det bra? Ja, mycket bra. Nu har vi börjat. Oj. Jag tror du behöver putsa glasögon. Oj då, men du får titta närmare bara. Vi kan sitta bara närmare. Wow. Ja, hur känns det bra, älskling? Ja. Oj. Du, jag tänker om det här fungerar, då kanske vi måste planera lite. Var ska vi bo? Ja. Vi måste ju flytta ihop med bli kära. Ja. Du... Karibien. Karibien, ja. Åh, vad roligt. Det är typiskt oss att välja Karibien. Ja, det blir varmt för mig denna, men det gör inget. Du, Mariette, jag är ju liksom lite programledare här i Green Room. Så jag måste jobba lite. Magnus Karlsson, är du kvar? Ja. Du har ju en låt som heter Möt mig i gamla stan. Och det fick mig att tänka på en gång i skolan. Så ringde Anton och sa, Filippa, möt mig i kafeterian. Och så gick jag dit och då sa han, lika lång väg tillbaka. Är din låt också en fälla? Svar ja. Ja, det var taskigt. Man kan bli ledsen. Vet du vad, Mariette? Nu är det tiden ute. Jag tänkte fråga, ibland kan det vara lite svårt att veta om man är kär. Men känner du dig nervös? Och som att detta är ett väldigt speciellt tillfälle för dig. Och att du gärna vill träffa mig igen om några veckor i Stockholm. Gärna. Känns det så? Ja, jag tror. Då är du kär. Då är du kär i mig. Wow, det funkade. Men vet du, jag vet inte riktigt
hur jag känner, för det är ju två program kvar och det är många kändisar kvar att träffa. Så jag vill inte bestämma mig riktigt än. Men du ligger bra till. Så mycket kan jag säga. Nu ska vi lämna över till programledarna som är ute på sin andra dejt. Eller hur, Robin och Sanna? Just det! Ja, just det! Tack, Filippa!